Då ska jag med hjälp av grafen bestämma lösningen till ekvationen f av x lika med 4. Och Det här betyder att funktionens värde ska bli 4. Så Jag undersöker vilka x-värden som gör att funktionens värde blir 4. Och För att titta på det grafiskt så tar du och ritar en horisontell linje vid y lika med 4. Och Sen säger jag att här har jag en skärning. Så Då går jag ner och läser av x-värdet. Så svar här. X1 är lika med 1 och så tittar jag vid den där punkten där har har en ny skärning mellan den här linjen då och den här kurvan och då ser jag att X-värdet är 3 så det andra X-värdet är lika med 3.